Ja, det är dagen efter den stora vinsten uppe i Värmland med 8-0. Och det lossnade verkligen i målskyttet i den matchen, framförallt i den andra perioden. Hur skulle du vilja summera vinsten, och Jonas? Jag tycker vi gör en bra match totalt sett. Jag tycker att vi gör ett fantastiskt match rent försvarsmässigt. Och släpper inte till någonting i stort sett. Sedan så är det givetvis skönt att vi får in lite puckar, vilket vi har haft problem med under säsongen också. Men totalt sett gör vi en riktigt bra match. Det känns som att efter den här förlusttrenden vi hade där med ett par matcher, så har det verkligen klivit upp här nu försvarsmässigt framförallt, och nu har vi även lossnat framåt. Känns det som att ni är på rätt väg nu till den ni vill vara? Ja, vi får se om det har lossnat framåt. Nu var det en match. Vi behöver kunna prestera under många matcher, flera matcher i rad, för att kunna säga att det har lossnat. Givetvis så känns det ganska bra. Vi börjar hitta tillbaka till vårt spel. Vi har ju fått tillbaka lite spelare också som driver laget på isen väldigt, väldigt bra, och de börjar komma igång här nu också, så det ser ganska okej ut. Vi blickar framåt mot söndagens match då, Vimmerby, kanske den svåraste bortamatchen i serien. Vad har du för tankar inför den matchen? Vad tar vi med oss ifrån Forshaga-matchen? Vi måste spela ett försvarsspel som vi har gjort här på sista tiden mot Vimmerby, precis som vi har gjort de tidigare matcherna. Sedan så finns det vissa saker i spelet som vi kommer att, som jag kommer att poängtera på träningarna idag och imorgon, om hur Vimmerby spelar, som vi kommer att jobba lite grann med här, för att Vimmerby är ett oerhört skickligt lag, och får de fart i sitt spel så är de väldigt svåra att passa med. Kör på Sander då. Tack. Ja, Albin Torstensson, hur är läget så här dagen efter en lång bussresa upp till Värmland? Jo, det är bara bra tycker jag. Det var ju lite långt att åka, men det var skönt med 8-0 vis där, så att det gjorde ju själva resan, så det var skönt. Och du fick göra ditt första mål i TAIF-tröjan, i A-lagströjan. Hur kändes det? Jo, det var en glädje. Det var skönt, det man har väntat efter sedan man var liten, och det var skönt att göra det. Det var en ren lycka. Berätta om målet, hur gick det till? Skog åkte bakom målet där, så kom jag ner och läste mig ner där. Fick ett pass upp där, så drog jag till den direkt. Så satt den, så det var... Vad säger du om matchen annars då? Det var en riktig islossning där i den andra perioden. Vi gjorde 5 mål. Stabil insats överlag, eller? Ja, det tycker jag. Vi har pratat mycket om tålamod och sånt, så jag tycker att vi visar upp det. Det stod bara 1-0 efter första, och det var en jämn match, och sen fick vi in, så att vi gick mycket på kassen och så, som vi har pratat om nu de senaste träningarna och allt, och det var lika så i Grästorp. Det var några minuter där vi gjorde 3 mål, eller var det i Grästorp med, så att det är skönt att vi får utdelning i alla fall. Det har varit lite tufft på målsidan med det, så jag tycker att det är mål, så att det är skönt. Du har fått lite mer förtroende nu av Holmström nu när vi har haft lite backar borta. Hur tycker du att det har funkat? Jo, det har funkat bra. Jag har spelat det. Det har funkat bra med mig och Boval där. Samma med Skog, Järvigan och Johan där, så det har funkat riktigt bra. Så det är extra kul att få förtroende också, och tycker att jag har gjort helt okej i alla fall. Men jag har mer att ge ändå, tycker jag. Om vi blickar fram söndagens match då, Vimmerby på bortaplan. Ett Vimmerby som brukar vara väldigt svårspelare hemma, men vi vann senaste matchen på hemmaplan mot dem då. Dina tankar inför den matchen? Nej, såklart det är svårt att åka till Vimmerby där. Vi vet att det är tufft. Men det är ju, jag vet inte, de har haft lite tungt med på sistone, tror jag. Så att det ska bli kul. Så. Vad blir viktigast att tänka på söndag? Nej, det är bara att fortsätta så som vi gör. Gå mycket på kassan och få de här skitmålen, och säga. Och sen se upp för de kontringar också, så att det kan bli en rolig kväll. Lycka till! Ja, tack!